Flyg har flera tusen gånger större miljöpåverkan än tåg. Det spelar ingen större roll när det blir eldrivet. Det kommer ändå ha mycket större miljöpåverkan. Det här får jag höra ganska ofta. Låt oss ta reda på hur det egentligen ligger till och jämföra eltåg med elflyg och även elbil. Jag heter Johan och den här kanalen handlar om elflyg, både regionalt elflyg, vertikalt startande elflyg och drönare. Stort tack för alla glada tillrop och vettiga kommentarer som jag fick på min första video på den här kanalen. Jag skulle vilja nämna två kommentarer i synnerhet, där en handlade om att allt handlar inte bara om att kunna ta sig till storstäder från glesbygden, utan det finns stora nyttor med att kunna använda elflyg även när man reser från mindre städer till en annan mindre stad. Och en annan kommentar handlade om att elflyg kanske kan ha lite större potential att ersätta det fossila flyget än vad jag kanske nämnde. Båda de här två kommentarerna har jag anledning att återkomma till i senare videos. Tack så mycket för dem. Fortsätt kommentera och glöm inte bort att prenumerera på kanalen. Så, till dagens fråga. Hur står sig elflyg jämfört med tåg miljömässigt? Vi tar och börjar med tågets energiförbrukning eftersom tåg är de flestas referens för hållbart resande. SJ uppger själva att en resa med dem förbrukar 0,08 kWh per personkilometer i snitt. För elflyget har vi inga siffror ännu på energiförbrukning i verklig användning eftersom det inte finns några regionala elflygplaner. Men Eviation med deras Alice, de säger att de ska vara i drift med deras elflygplan med sina första kunder 2024. Så vi kan kanske anta att deras siffror stämmer ganska väl med verkligheten i alla fall. Jag räknar fram en energiförbrukning på 0,15 kWh per passagerarkilometer om jag räknar med en beläggning på 50% och använder deras uppgifter för räckvidd, storlek på batteriet och en rimlig batterireserv. Jag får liknande siffror om jag räknar på det svenska Heart Aerospace ES-19 med 19 platser. Eviation Allison har 9 platser. När det gäller elbilar så vet vi lite mer. Om vi tar en Polestar 2 till exempel så verkar energiförbrukningen i verklig användning ligga på 0,21 kWh per personkilometer. Och om vi tar medelbeläggningen på personbilar i Sverige som är 1,69 så blir det 0,13 kWh per personkilometer för elbil. Tåget vinner alltså energieffektivitetskampen om man räknar per personkilometer ganska tydligt. Tåget är inte flera tusen gånger bättre, men det är dubbelt så bra och det är inte illa det. Men häng kvar för det finns mer saker att ta hänsyn till i den här kalkylen. Nästa steg är att räkna om energiförbrukningen till koldioxidutsläpp. Och då kommer vi till en ganska komplex fråga, men som jag tycker att det är viktigt att vi grottar ner oss i lite grann. Ska vi räkna med europeisk elmix som har en stor andel fossilgas i mixen? Ska vi räkna med nordisk elmix som har mycket kärnkraft och vattenkraft och för att det ligger lite närmare oss? Ska vi räkna på någon slags grön el för att det går att köpa grön el och det är låga utsläpp på det? Eller ska vi göra som de flesta gör i Sverige, att vi helt enkelt låtsas att el har i princip inga utsläpp överhuvudtaget? Du har säkert hört uttrycket zero emission många gånger. Så här ser koldioxidutsläppen ut för driften av eltåg, elflyg och elbil om vi räknar på europeisk elmix som ligger på 255 gram koldioxid per kilowattimme. Så här ser det ut om vi räknar på nordisk elmix som ligger på 59 gram per kilowattimme. Så här ser det ut om vi räknar på vattenkraft med Vattenfalls egna siffror på 10,5 gram per kilowattimme. Så här ser det ut om vi räknar på SJs siffror på vattenkraft på 0,05 gram koldioxid per kilowattimme.
Valet av vilken el man räknar på har alltså enorm betydelse för resultatet och särskilt när man jämför med transportslag som inte är eldrivna. Jag har själv kommit fram till slutsatsen att det är europeisk elmix som är vettigast att räkna på när man gör sådana här jämförelser. Varför? Jo, vi har en allt mer välfungerande elmarknad i Europa. Och det märks inte minst nu när vi har väldigt höga elpriser som till stor del beror på en brist på fossilgas. Eftersom fossilgas är en viktig del till elproduktionen i Europa så höjer det priserna på all el eftersom vi köper och säljer el mellan nationsgränserna. Men om man köper någon slags grön el då, blir det inte låga utsläpp då? Ja, det kan man tycka, men samtidigt så om SJ köper vattenkraftsel så byggs det ju inte fler vattenkraftverk. Kanske om man köper vindkraft eller solkraft att det har lite större påverkan på utbudet, men mycket styrs av politiska initiativ. Så det jag menar är att även om man köper någon viss sorts miljömärkt el så får det inte så stor påverkan på vad som faktiskt produceras. Och då innebär det i sin tur att om jag köper någon miljömärkt el så innebär det att någon annan måste köpa mer av någon smutsig el. Så ur ett systemperspektiv så blir det ändå vettigast att räkna på den europeiska elmixen när man ska se på olika transportslags miljöpåverkan och försöka förstå vilket som är bäst. Det enda undantaget till det här det är ju om man som privatperson eller företag bygger sin egen elproduktion som kan producera el året runt. Då köper man ju inte av den befintliga mixen utan man har lagt till elproduktion och då ska man naturligtvis räkna på den elproduktionen och dess miljöpåverkan. Men det har jag ännu inte sett att någon transportaktör har tagit det initiativet. Det ska bli spännande att se vem som blir först. Och som då verkligen kan hävda att de har låga utsläpp från den el de använder. Jag tror nog att en del undrar hur det kan komma sig att det är så stor skillnad på koldioxidutsläppen på vattenkraft när Vattenfall som producerar vattenkraften själva presenterar det, alltså 10,5 gram per kilowattimme. Jämfört med SJ när de säger att de använder vattenkraft och att det då har en klimatpåverkan på 0,05 gram koldioxid per kilowattimme. Det är en skillnad på 210 gånger. Hur går det till? Låt oss titta lite på vad det är som faktiskt genererar klimatpåverkan i Vattenfalls föredömligt tydliga miljödeklaration. Vi kan se här att det som står för den största delen är det som kallas för driftinfrastruktur. Det är alltså byggandet av vattenkraftverket och effekten man får när man lägger stora ytor under vatten. Även infrastrukturen som behövs för att flytta elen från där den produceras till där den används har viss påverkan. Totalt sett så blir det 10,5 gram koldioxid per kilowattimme. SJ däremot, de inkluderar bara en marginell del av det som faktiskt ger någon klimatpåverkan. Utsläpp i samband med inspektionsresor, utsläpp av oljor till mark och vatten, förbränning respektive deponering av driftavfall. Och det summerar upp till endast 0,05 gram koldioxid per kilowattimme. Det är därför som SJ så länge har kört med så extrema siffror i sin marknadsföring att det är tiotusentals gånger mindre miljöpåverkan att åka tåg jämfört med andra transportslag. Eftersom de sätter koldioxidutsläppen från el i princip till noll. SJ följer en standard för hur man ska beräkna utsläpp från transporter. Men visst är det lite märkligt att det är sån extrem skillnad på vilken klimatpåverkan vattenkraften har när Vattenfall själva berättar om det, när IPCC berättar om det och sen när SJ berättar om det. En skillnad på 210 gånger. Så, nu får det vara nog om el. Tack för att du hängde med i denna långa harang.
Om vi ska göra en rättvis klimatjämförelse av de här tre transportslagen så behöver vi också räkna på tillverkningen av de fordon som används. I beskrivningen så länkar jag till alla data och alla antaganden jag har använt. Jag sammanfattar bara här. Flyg och tåg får låga utsläpp per passagerarkilometer från tillverkningen. Och det beror på att de båda har lång livslängd, de går väldigt långa sträckor under sin livslängd och de transporterar många passagerare. Bilen däremot har en kortare livslängd, går betydligt kortare sträcka under sin livslängd och transporterar inte alls lika många människor. Så därför blir utsläppen från tillverkningen betydligt mer betydande för elbilen. Vi skulle också kunna ta med infrastrukturen som de här transportslagen behöver. Vägar, järnvägar och flygplatser. Men om vi ska vara inriktade på att, så att säga, lösa dagens klimatkris så spelar inte dess gamla synder så stor roll. Vägarna är redan byggda, järnvägen är redan byggd, flygplatsen är redan byggda. Det är bara underhållet och kanske en del påverkan från att man har dikat ur våtmarker och att det avgår koldioxid från dem när man har byggt vägar och järnvägar som har någon så här löpande påverkan. Men det mesta ligger i själva byggandet, så att jag väljer att inte ta med infrastruktur i den här jämförelsen. Däremot är det högst relevant att ta med infrastruktur när man tittar på att göra nya investeringar i infrastruktur eftersom det har stor miljöpåverkan. Och då bör man absolut titta på vad det blir för klimatpåverkan från att bygga nya vägar, nya järnvägar och nya flygplatser. Men vi har fortfarande ett steg kvar att göra i den här jämförelsen. Det är nämligen så att det här att räkna på passagerarkilometer, det blir inte helt rättvist för att de här transportslagen har inte samma ressträcka om man ska från punkt A till punkt B. Flyget behöver inte ta hänsyn till hinder på marken utan den kan flyga den kortaste vägen, det som kallas för fågelvägen. Och låt mig ta och göra en jämförelse som är relevant för mig själv om jag ska resa från där jag bor i Torsby till Stockholm. Om jag åker bil då är det 41 mil som jag ska ta mig. Tåget det går ungefär samma sträcka som bilen så vi räknar med 41 mil där också. Flyget däremot det har bara 28 mil från Torsby till Arlanda plus 3,5 mil med tåg eller buss från Arlanda in till Stockholm. Och när vi tar det här i beaktande och jag räknar på tillverkning och drift av fordonen så ser jämförelsen ut så här. Det är fortfarande så att tåget är vinnaren men nu är skillnaden ganska liten jämfört med elflyget. Och jag är faktiskt lite extra snäll mot tåget här också för att sträckan mellan Torsby och Karlstad det är en rälsbuss. Och operatören Vy, jag tror inte ens de använder HVO100 utan den går på diesel. Så jag är lite extra snäll mot tåget här också. Men vi får väl hoppas att det blir någon slags elektrifiering av den oerhört vackra Fryksdalsbanan någon gång i framtiden. Det var klimatjämförelsen. Men miljöpåverkan är inte bara klimat. Några av er har kanske sett den här jämförelsen av storleksordningen på de olika utmaningarna som vi har nu och står inför. Det finns många miljöforskare som menar att förlusten av biologisk mångfald är en minst lika stor utmaning som klimatutmaningen. Och det är så att när man bygger en väg och en järnväg så får det påverkan på biologisk mångfald. Dels för att man helt enkelt tar bort naturliga områden plus de barriäreffekter som skapas. När så att säga, naturliga rörelsevägar för djurlivet blir avskurna och man får en fragmenterat landskap med mycket mindre habitat att röra sig inom. Så låt mig läsa upp ett par citat från ett par olika miljöforskare om den här frågan. Biodiversity is increasingly threatened by rapid infrastructure expansion and its associated ecological effects. Infrastructure such as roads alter ecological conditions, cut through natural habitats and consequently reduce populations of many wildlife species.
Railways and trains can negatively affect wildlife and the environment in ways similar to roads and vehicles, including wildlife mortality, habitat loss and fragmentation. Om vi sammanfattar detta så ger en resa med elflyg något större klimatpåverkan än eltåg. Det är inte en stor skillnad. Och utan de negativa effekterna på biologisk mångfald. Och det är därför som jag vågar påstå att tåg och elflyg har liknande miljöpåverkan. Menar jag då att vi lika gärna kan börja flyga elflyg överallt där vi idag åker tåg? Nej, det gör jag inte. Tåg är ett jättebra transportsätt som är yteffektivt. Det är väldigt bra att ta till när man har en hög befolkningstäthet, ska flytta många människor samtidigt. Och det har dessutom fördelen att det tar sig från stadskärna till stadskärna med litet behov av resor i början och slutet på varje resa. Men för glesbygd med stora avstånd till storstäder eller till andra småstäder eller där det finns något geografiskt hinder i vägen som berg eller vatten, där har elflyget en potential att kraftigt förbättra kommunikationerna med en jämförbar miljöpåverkan med tåg. Tack för att ni tittat, kommentera gärna och vi ses i nästa video.